Du får backa. Åh, vad duktig. Så, nu framåt Nathalie. Tryck på den där igen. Nej, men nu backar du igen. Du backar så framåt. Nej, bara en gång. Så. Sväng nu. Sväng mot mamma. Sväng hit. Ja. Jo, vad sa jag med raten? Ja, så. Och tryck nu. Ja. Men nu backar du. Du är jätteduktig. Nej, vi är där vid hemmet. Ja. Kan jag köra igen? Ja, så. Gud vad duktig. Nej, inte stiga upp. Du vet väl att du kan svänga, va?